Okej, då raskt vidare till dagens sista presentatör. Och det är Jörgen Löwenfelt som är verksamhetsansvarig på Internetmuseum. Är också journalist och författare, aktuell med en roman i dagarna. Han ska tala om Internetmuseum, så byggde besökarna Sveriges första digitala museum. Välkommen Jörgen. Tack så mycket. Jag vet att jag är sist ut, så jag tänkte aktivera er lite. Jag tänkte fråga er om ni vet vem det här är. Är det någon som vet vem det är? Jag kommer inte förhöra er, utan jag bara undrar om det är någon som har koll på det. Jag ser ingen hand. Okej, vad har vi för ledtrådar? Vi ser att det är en man. Han sitter i en soffa. En dator, en ganska gammal dator. Ser ni det där fönstret där uppe? Antyder ju att det kanske är en källare. Och allt det här stämmer. Det är 90-tal. Han heter Björn. Och Björn sitter i sin källare och hanterar hela Sveriges internet. För Björn ägde Sveriges internet. Han tog över .se-domänen privat på 80-talet. Han skickade Sveriges första e-post och han drev från sin källare hela den här .se. Om man köper en .se-adress så var det genom Björn. Och ni tycker att han har lite konstigt kontor. Och det är för att det här är inte Björns kontor. Det här gör han efter jobbet. Så han åker hem efter jobbet och så tar han hand om hela Sveriges internet. Och han svarar mejlen med OK ofta. Om det är okej, annars så får man väl ett nej. Ganska bra historia, va? Eller hur? Men det finns ett jättestort problem med den här historien. Och det är att Björn dog 2005. Han blev bara 57 år gammal. Så han kan inte berätta den här historien för oss. Vi får liksom lista ut vad han kände och vad han ville. Och det här är lite bakgrunden till varför jag står här. För jag jobbar med Internetmuseum. Och jag tänkte berätta lite för er om det. Jag har döpt den här presentationen till Alla ska med, historien om Internetmuseum. Det är inte en jättelång historia. Vi har funnits ungefär 3,5 år live, 4 år från att vi började jobba. Och själva presentationen handlar mycket om hur vi har jobbat. Hur vi har, från utifrån vad vi har och vilka möjligheter vi har att försöka ringa in den här historien. Och jag heter Jörgen Löwenfelt och är verksamhetsansvarig på Internetmuseum. Och när man säger det på en fest, till exempel, jag är verksamhetsansvarig på Internetmuseum, då får man två frågor som kommer jämt. Den ena frågan är ni ett riktigt museum? Den frågan återkommer jag till. Jag ska se. Och den andra frågan är, ja men det här med internet, det är ju så nytt, behövs det ett museum om det? Och det behövs faktiskt ett museum om det. Om man tänker, när skapades internet? Internet skapades 1969, fyller snart 50 år. Idén kom 1962. Norge kopplades på 1973. Och så tänker ni, vilka var det som satt och jobbade med det här då? Hur gamla var de? Så förstår ni att de här historierna håller på att försvinna. Och det har liksom blivit vårt uppdrag, eller vårt absolut viktigaste uppdrag, att se till att historierna finns kvar. Sen resten kan vi göra senare, men det är, vissa saker är akuta. Och ni minns soffan där med Björn. Så här ser det ut nu. Det här är Internetstiftelsen i Sveriges kontor i Hammarby Sjöstad. Det här var en mycket, mycket liten del av kontoret. Det är 3 våningsplan i det här nybyggda huset i Hammarby Sjöstad. Det finns 1 våningsplan där folk kan jobba gratis. Det finns 1 våningsplan där internettalanger kan hyra in sig. Där bor bland annat Wikimedia. Och sen det här våningsplanet där Internetstiftelsen finns. Och om man inte vet vad Internetstiftelsen gör kan ni tänka på det här jag berättade om Björn.
den här verksamheten gör det helt enkelt. Man hanterar .se-adresser. Och pengarna som kommer in då, de sprids till internetfrämjande åtgärder kan man säga. Och ni kanske känner igen några av de här satsningarna. Det är så Bredbandskollen kanske någon har varit inne på. Det finns något som heter Webbstjärnan. Internetfonden. Mycket satsningar på desinformation eller att informera om desinformation. Och Internetmuseum är en sån satsning. Så att det här är Internetstiftelsen och Internetstiftelsen startade alltså Internetmuseum. Vi har, så här ser Internetmuseum ut, bland annat. Startade i december 2014. Vi är medlemmar i Sveriges museer. Vi är ett riktigt museum så, på så sätt som det första utpräglat digitala museet i Sverige. Och vårt mål är att vi ska bevara de här historierna, men vi har också ett mål att vi ska maximera kunskapen om internethistoria i samhället. Och det betyder ju att vi ska inte maximera kanske främst besökare på vår hemsida. Och det är ju någonting annat. Och så här ser också Internetmuseum ut. Där uppe ser vi en serietidning. Här ser vi Wikipedia, Instagram. Här är en tidslinje. Intervju med Isabella Löwengrip där på YouTube. Dokumentärfilm som går på TV. Och en utställning om onlinespel. Och jag kommer återkomma lite till det här. Men det här säger någonting om hur vi ser på vår verksamhet. Men nu ska jag ta er tillbaka. Man ska starta ett museum om internet. Vi har några problem. En utmaning är att vi, trots att Internetstiftelsen är stor, så är inte det här museisatsningen stor. Utan det är ett stor brist på personal och pengar. Man bestämmer tidigt att det är ett digitalt museum. Vi har ett fysiskt arkiv och ett digitalt arkiv, men allt det publika ska vara digitalt. Och sen kan vi ingenting om hur man driver museum. Det är ju något av ett problem om man ska driva ett museum. Men vi har vissa fördelar att vi, som Internetstiftelsen, är liksom internet i Sverige. Så vi, om det är någon som ska starta ett sånt här museum så är det ju Internetstiftelsen som också är oberoende allmännyttig stiftelse. Som gör att det blir ändå seriöst. Och vi har mycket experter om internet såklart som jobbar på stiftelsen. Och om man nu ändå ska göra ett digitalt museum så hjälper det ju att det handlar om internet. Det är en naturlig plats för ett museum om internet trots allt. Och vi gillar ju internet så att det bör inte vara ett problem. Och sen finns det också en annan jättestor fördel och det är att den här historien om internet är helt oberättad. Som det här med Björn Eriksen där i början. Ni visste ju inte det. Han hade kunnat vara hur känd som helst. Men det är ingen som vet. Så fort vi rör vid någonting och karvar så hittar vi någonting. För de här människorna har aldrig berättat det här tidigare. Många av de här männen som, och för det mesta är det faktiskt män, som vi träffar ja, vet inte ens vad de har gjort förrän vi ställer frågan. Till exempel den som var först på internet, första svensken på internet, visste inte det i 25 år. Och vad är då grejen med internet? Grejen med internet. Elsa Dunkels, som ni kanske känner till, som är internetforskare. Hon la ut den här tweeten för inte så länge sedan. Där hon skrev att för varje retweet eller hjärta, då skriver jag något om varför internet är så bra. Utan rangordning. Jag tyckte det var väldigt intressant för att här kommer ju liksom de här top of mind-grejerna direkt. För det, som ni ser, hon fick ju liksom 130 rätt snabbt. Så då måste man skriva mycket. Men vad är det hon skriver först? Nu har jag tagit några stycken här. Crowdfunding av projekt. Att hitta lika galna människor som man själv. Ja, och det är även fyran. Crowdfunding av människor. Att fler kan hitta andra. Crowdfunding av skapande. Kunskapsspridning. Informationsspridning. Alltså det här samarbetet, det är ju liksom det som är i internet. Internet bygger ju på att det är decentraliserat. Så att, tänk på det lite när jag ska gå igenom nu hur vi har tänkt.
För det viktiga för oss har varit någon ödmjukhet. Att vi vet att vi kan inte komma från ovan och säga att så här är internet. Utan det finns ju redan folk på internet. Det finns redan sammanhang. Och dessutom så finns det redan en massa tjänster som redan funkar jättebra. Så att om man använder dem maximalt istället så får man så mycket större utdelning. Och så det här är den första punkten som jag ser som en viktig del i vår framgång har varit, eller vår relativa framgång, community. Vi förstod tidigt att vi behövde få med oss alla som skulle se det här som sitt museum. Att det är inte vårt museum. Om det bara är vårt museum blir det ett väldigt tråkigt museum. Och vilka andra är duktiga på sånt här? Ja, alltså internetnördar är människor som, om man ska vara lite fördomsfull, kanske inte har ett eget lag. Men som gärna, alla människor söker efter ett sammanhang. Så vad vi gjorde var helt enkelt att vi skickade ut massa t-shirts. Och vad tror ni numret betyder? Precis. Första gången man var på internet. Och sen sitt användarnamn. Så sådana här tröjor skickade vi ut till alla som vi tyckte borde tycka att det här var deras museum. Det var en början. Det räcker ju inte lång väg såklart, men det säger något om hur vi har tänkt. Faktum är att de här souvenirerna är extremt återvärda, så att vi kan inte starta en shop för det blir för mycket jobb. Så att det är folk som har av sig hela tiden. Vi har halsdukar och allt möjligt, men vi kan inte göra mer. Och sen, om man nu ska bygga ett lag så måste man ju vara ett lag på riktigt. Så att vara transparent och lyssnande är ju på riktigt. Inte bara att man säger det, för det är ju väldigt lätt att säga. Och det innebär att vi aldrig, och det här är en del av Internetstiftelsens sätt att jobba också, att vi berättar saker som är på gång. Inte bara så här, kolla, nu är det klart, kom in. Utan vi berättar, nu hade vi tänkt att göra den här grejen. Till exempel här så hade vi tänkt att göra en utställning om online-spel. Men vi är inte experter på online-spel. Det finns ju andra som är. Vi är ganska duktiga, men det finns ju många experter där ute liksom i communityt. Vi tog hjälp av några som är experter och vi tog hjälp av våra liksom, besökare som fick tipsa om de här grejerna. Och det är massor av de här grejerna som sen kom med i utställningen. Och då här är en viktig poäng att om man då låter någon vara med i utställningen så ska ju den veta det. Och det ska stå och den ska få en liten påse hemskickad och man ska förstå att man har varit med och bidragit på riktigt. Och det är jättemycket jobb att bara hålla reda på allt det där. Men det här har varit oerhört viktigt för att bygga upp folk som faktiskt verkligen känner att de är med i det här laget. Detta, jag pratade om att vi har ingen lokal. Men det är också en fördel. Man måste inte gå in på vår hemsida. Vi behöver inte räkna klick. Så här finns ju vi på allt det här. Alla de här ställena. Och vi vill maxa besökaren där den är. Så om man kommer till Facebook, då ska man helst ta del av hela historien på en gång. Inte klicka på en länk, för då tappar man ju 99 av 100. Men då måste man också ha cheferna med sig om man har en sån här strategi. Och det sätt som vi mäter framgång med är sekunder. Så när jag räknar ihop alla de här sekunderna. Det är ganska trubbigt verktyg. Det är liksom inte, det är inte facit, det är inte exakt som det är. Men när jag räknar ihop allt så ser jag att vår hemsida står för hälften. Och alla andra plattformar står för hälften. Och då räknar jag extremt lågt på de andra plattformarna. Om det är en skolklass som sitter och tittar på en film, då är det en tittare. Men det säger någonting. Och om man kan börja visa det här för dem ovanför sig så ja, kan man få göra fler roliga grejer. Till exempel så har vi haft ett samarbete med Wikimedia sedan i höstas.
Emma Rydberg har varit vår Wikipedian i residence. Vilket har lett till mängder av artiklar om internethistoria på Wikipedia. Ett ämne som faktiskt, ja, om man söker efter kunskap så hamnar man ju där. Och om vårt mål är att maximera kunskapen, då måste vi ju engagera oss i Wikipedia. Och då finns det kollegor som säger, men ger vi inte bort vårt material? Jo, det gör vi. Samtidigt så ser jag, om man nu ska börja räkna på det, att vår trafik från Google har ökat jättemycket. För vi länkas ju från världens bästa källa. Och besökarna som klickar på de här källorna till Internetmuseum, de stannar 4,5 minut på vår sajt per besök. Det är mest av alla våra besökare. Det finns ingen besökare som älskar Internetmuseum så mycket som just de som kommer därifrån. Och här kan du se en skrivträff. Så vi försöker liksom få ihop folk som är intresserade av internethistoria. Och vad är då nästa steg? Om man då tänker crowdsourcing och Wikipedia. Och att verkligen jobba ihop. Ja, det där har jag funderat på ganska mycket. Hur vi liksom ska se till att det här blir en del av vår verksamhet. Så inte bara blir ett projekt. Och då gjorde vi så här. Lade ut en text på Facebook. Vill du vara med? Du får ingenting. Men du får vara med. I princip det är vad som står. Och det ledde fram till att vi startade gruppen på Facebook. Team Internet. Där, för varenda gång man går in på en Facebook-sida eller Wikipedia-sida som handlar om internethistoria så är det ju någon som har skrivit den. Det är ju någon som är så pass intresserad. Men de sitter där en och en. Så vi har liksom försökt få ihop dem. Så det kanske var inne på Cambridge Analytica-sidan nyligen. Den skrevs av Team Internet. Den fanns inte innan. Så att vi försöker jobba lite som hela tiden med detta. Yes. Nu blir det lite skryt. För nu har jag liksom pratat om hur vi har jobbat. Men inte så mycket om vad det har lett till. Så på de här 3,5 åren har vi gjort detta. Vi har producerat 26 stycken filmade intervjuer med internetpionjärer. Det är timslånga intervjuer som har åkt land och rike runt. Det är allt från Jonas Birgersson till Carl Bildt till Ann-Marie Eklund Levinder. Och det är både intervjuer som funkar jättebra i tv-format och andra som inte funkar lika bra. Men de finns där. Så alla de där intervjuerna man skulle ha gjort med Björn Eriksen, de är gjorda nu med alla andra. Nu har vi täckt upp, tycker vi. Liksom. 9 utställningar. Vi har till exempel en utställning för skolan och barn. Så att man med lektioner som man bara som lärare direkt kan gå in, ta lektionen, använda utställningen och så har man en färdig lektion som man lär sig internethistoria. En dokumentär på SVT, 2 på YouTube, föreläsningar, 150 artiklar på Wikipedia. Den här serietidningen. Och sen en del som jag är väldigt stolt över att vi har sparat, om man tittar på vad är våra samlingar, så är det att vi har sparat en rad internethistoriska hemsidor som ligger kvar på webben. Alltså de ligger kvar på samma plats. Alla länkar funkar, det ser ut som det ska. Vi har inte bara tagit en bild, vi har sparat dem. Här har vi lite problem med GDPR, ska jag säga. Så det är därför jag inte lyfter det så mycket, för att det är lite tråkigt. Men framförallt så har vi samlat 17 000 människor som visade sig vara intresserade av det här, men de hade ingen lokal. Och det är väldigt, väldigt roligt. Ja, apropå det här med lokal. För plötsligt så fick vi en lokal. Så vi är liksom ett digitalt museum som fick en lokal. Det här är Go to 10 som internetstiftelsen. Jag pratade om den här plan 1 där. Och det här är en öppen plats där man kan hålla föreläsningar och föredrag. Så den har vi börjat använda nu. Alltså att vårt första, vi är baserade på internet. Och säger, nu har vi en föreläsning om emojins historia. Och så blir den full, ja, den är full direkt. Det är våra föreläsningar de allra mest besökta på hela Go to 10. Det blir fullt varje gång.
Vi behöver inte marknadsföra dem. Så att vi har ju liksom gått fel väg, så att säga. Och vi har haft föreläsningar om troll och högerextremism och visat film och annat. Så att det här är vårt utvecklingsområde nu, att finnas live. Och så avslutningsvis ska jag berätta om vad vi har på gång, för jag pratade ju om transparens, eller hur? Men jag har inte varit modigare än så att jag faktiskt frågat om jag får berätta de här sakerna. Så nästa grej är att vi vill samla de här historiska reportage utifrån våra bästa skop. För nu har vi pratat med alla som var med och har lite lösa trådar. Men vi vill se ihop det. Vi vill kunna förklara varför den här Björn Eriksén kunde vara en privatperson och äga internet. Det finns en logik i det. Det var inte Televerket och det var inte staten som startade internet. Det var nördar. Hur gick det till? Det vill vi ringa in. Sen så får vi diskussioner med Nordiska museet och minnen.se om att samla in digitala minnen. Alltså minnen som inte är kopplade till en fysisk plats. Till exempel, jag tror alla här kan minnas en person man har träffat genom kanske Lunarstorm. Men Lunarstorm finns inte kvar. Och vad hände med det minnet då? Och hur kändes den platsen? Det är liksom ingen som riktigt berört. Och detta, vi pratade om minnen.se och hur man samlar in. Vi tänkte göra det med en chatbot på Facebook. Se om det får någon effekt. Och slutligen fler möten helt enkelt. Att få de här som är intresserade att mötas fysiskt och digitalt. Tack! Vilken utveckling. Tack så jättemycket. Tack. Tack så mycket. Ja, tack. Vi har gått över tiden lite grann så att vi försöker paketera ihop det här nu, tänker jag. Jag vill tacka alla som har varit med i rummet här och speciellt förstås presentatörerna. Det har varit fantastiskt intressant och jag ser fram emot en minst lika intressant dag imorgon. Vi träffas 9:00 sharp i Monbitti. Men innan dess är det ju som ni vet middag. Middagen 19:00. Klockan 18:00, och här vill jag göra ett förtydligande, så är det musikalisk underhållning till minglet. Men det är ytterst digitalt, denna underhållningen. Den är inspelad, så att ni kommer att få uppleva ett soundscape. Men kompositören är inte på plats själv. Men det kan vara, vill ändå vara, jag hoppas att se alla där och mingla till Jonas Palms musik. Så att vi ses ikväll och det finns information i programbladet om hur ni tar er dit. Och är det någonting som är otydligt så haffa mig eller någon av arrangörerna så hjälper vi till. Ses vi ikväll. Tack så mycket.